bäst att vi inte säger något till mamma. Om att vi släppt ut guldpuman. Jag är säker på att alla vuxna kommer säga att det var fel av oss. Ibland blir det rätt och ibland blir det fel. Men vi måste rädda pappa från fängelsehålan i Bombardiet. Och störta diktatorn. Ibland vill vuxna att allt ska vara som det alltid har varit. Det vill inte vi.